målen. Och här är alltså den första halvleken. Det är lite otur här när Allan Mohidén är på den där bollen. Mohidén som blev utbytt sen. Så småningom i denna halvlek. Och sen är det svagt försvarsspel här igen, samtidigt som det här är riktigt bra gjort av Jagne. Och sen skottet över från Ravislavan. Hade ett jättebra läge här. Och sen så kommer Dusan Djuric första mål i matchen. Dusan Djuric skulle göra ett mål till framöver i den här första halvleken. Men sen då var det Mirkan Aydins tur. Aydin Strömberg gör det bra och sen så är det Aydin som sätter upp den i nättaget och så var det 3-0. Oerhört tungt såklart, bara spelat 21 minuter. Riktigt tung start för blåklädda Ljungskile och här är det nytt slarv. Josemar ger bort bollen, Strömberg räddar och så går den där klacken fram till Dusan Djuric och det är 4-0 i det där läget för Dalkurd i matchen. Ja, vi kan väl släppa in dig Jakob Olsson, samtidigt som du ser de här bilderna. Du gör ju reduceringsmålet här på det här skottet, Jakob. Hur ser du på eran match med 90 minuter då? Ska vi börja med första? Vad hände egentligen? Inget att prata om nästan. Nej, fan, det är skit. Alltså, vi släpper in 4 skitmål. Så många skitmål ska man inte släppa in på en hel säsong som vi gör i första halvlek. Det funkar inte som vi gör. Det är till första matchen som vi pajar de första 5-10 minuterna. Det